Hur sparar och hittar jag information i Office 365? I Office 365 får inga uppgifter som omfattas av sekretess hanteras. All informationshantering inom Office 365 ska följa gällande lagstiftning och Skellefteå kommuns interna styrande dokument. En mycket bra funktion med Office 365 är att allting sparas automatiskt. I tidigare versioner av Office har du behövt tänka själv på att spara, men Office 365 sköter det åt dig. Det gör att risken att den information du skapar ska försvinna är mycket liten. En förutsättning för att det ska fungera är att du lagrar din fil i OneDrive eller Teams. Som bonus får du även möjlighet att gå tillbaka till tidigare versioner av ditt dokument. Onödigt mycket arbetstid går åt till att leta efter information. Här kan Office 365 hjälpa till. Att enkelt hitta rätt information är en viktig funktion i den digitala arbetsplatsen. Med Office 365 får vi en kraftfull sökfunktion som gör att du istället för att klicka runt i mappar och leta skriver ett sökord för att hitta den information du behöver. När du gör din sökning kan du också filtrera den genom att exempelvis ange när informationen skapades, vem som skapade den eller vad den innehåller. Om du vill ha mer och utförligare information om Office 365 hittar du det på webbsidan skellefteå.se/digitalarbetsplats. Där finns bland annat en uppstartsguide för dig som är ny användare av Office 365 i Skellefteå kommun.